Nej, men det betyder nästan allt, syns jag. Det är selvfølgelig nemt att spela när man har flow och man vinner varje kamp, och men det betyder ju riktigt mycket att det kommer. Även hvis vi inte spelar så gott och vi måske ikke tager det poäng som alla syns vi ska göra. Så selvfølgelig så betyder det ju att det är ju vores 12:e spelare, kan man säga, som kan göra forskel i slutet på kampen, för exempel, att vi får den där energin man har brug för att få skåret sista scoring, måske. Så det är mycket viktigt.